Kiruna Aktuellt reagerar på TV Kiruna. Ska vi hälsa alla välkomna? Ja. Välkomna allihopa. Ja. Vi sitter nu i bortbytingskontor och kikar på en dokumentär om Finnbar Flynn från ett gammalt VHS-band som har gått på TV Kiruna, den här dokumentären. För jag sparade ju en del band från TV Kiruna, en massa VHS-band. Och Mats Nilsson som är en av de tunga TV Kiruna-profilerna, han hade resten i stort sett. Så just nu har vi nästan alla band, utsändningsband. En kulturskatt är ju inte att underdriva. Det här är alltså från inspelningen utav Finnbar Flynn, en film som vi har pratat en del om. Ja, det var ju som ironiskt att det fanns en behind the scenes här. Men du var inte med på inspelningen? Nej, jag var ju barn när den här spelas in. Utan det är först några år senare som jag ens dök upp på. Kommer in i bilden. Precis. Nu ser vi, nu är de ju uppe här i Vassijaur. Är det Vassijaur? Ja, det ser ut som det. Det är två unga män och deras livsöden mellan 16 Bertil Olsson, producent. En av dem är det någon du känner till? Ingen aning. Han kanske bara producerar den här filmen. Jo. Regissören till den här filmen, hon har ju bara gjort en till film och sen har hon gjort dokumentärer. När jag kollade upp henne på IMDb och sådär. Återigen ett fall då man pikar för tidigt. Att så här, ja, jag kan inte göra något mer. När man har gjort en så här bra film som Finnbar så finns det inte Han mer är att uppe göra. på en bro som byggs över en motorväg och den där bron... Jag tror nog... Vi har ju skämtat om det i tidigare avsnitt, men med tanke på liksom vår djupdykning i Finnbar Flynn tidigare och nu när vi ser den här dokumentären, det här unika materialet, så är det nog inte en överdrift att säga att vi är de två största experterna på Finnbar Flynn. Nej, kanske. Det är Finnbars år 2025, det är som ironiskt. Ja, men 2026 kommer ju att bli Finnbars år när vi kommer att ha en reunion och visa filmen. Ambulansen kommer och bilar ner på... Du berättar ju som hela handlingen här. Man ser en liten sko som ligger där. Och under 3 års tid... Minns du att man såg en liten sko som låg där? Nej. Jag tror att den scenen blev nog bortklippt. Den kan ha varit till hans försvinnande och man bildar en kommitté för firandet av hans minne och han upphöjs nästan till... Alltså de bildar en kommitté, det är det vi kommer göra. Vi kommer ju bilda en kommitté för att fira minnet av filmen. Precis. Jag pratade faktiskt tidigare idag med min gode vän Johan Niemi, återigen. Och då berättade han att den här affischen som han fick av mig från Finnbar, den hade tyvärr förstörts i en flytt när han flyttade upp från Uppsala till Umeå en gång i tiden. Han fick din Finnbar Flynn-affisch som du hade. Och den hade han haft i sin släpvagn och så hade det kommit in snö så den var helt blöt och trasig. Vad är det här då? Känner du igen? He's a very, very shy guy, but he's always being an idiot and, you know, being sarcastic. Och de där mössorna som han har, den är ju så överful. Jag tror att vi har en sån där mössa i stugan fortfarande som ligger i någon... Undrar vem som sålde dem i Kiruna, för de var ju väldigt vanliga på 90-talet. Ja. Nej, men den mössan, bring it back. Nej, den lämnar vi i 90-talet tycker jag. Du gillar allt som bara är gammalt. Man kan inte gilla det som är dåligt redan när det gjordes. Ja, men kärt återseende. Hon hade ju också en cool mössa, en keps. Jag tror att det är enda gången hon har varit i Vassijaur. Hon känns ju Uber Stockholm. Ja, det var konstigt att hon fick spela same. Hon har ändå bra stil här tycker jag när hon ligger där på... Alltså hon ser väldigt naturlig ut när hon ligger där och solglasögonen och njuter. Det är effort som hon har in för den här filmen, det syns. Här, om det hade varit bättre upplösning så hade vi sett många klassiska Kiruna-profiler. Men... Och samstämmigt har de sagt att det här är det roligaste de har varit med om. Det har varit byggnadsarbetare som då har gått det här programmet som har sagt att det här är skojare när jag jobbar på ett bygge. Och det är som jobbar på kostymavdelningen som har haft ett annat arbete i Kiruna som säger att nu vill hon absolut flytta ner till Stockholm och fortsätta arbeta med film. Jaha, så var det slut med det. Nu är det ishockey. Var det slut där? Alltså var det hela dokumentären? Ja. Jaha, inga Kiruna-bor fick prata. Nej. Det är synd. Kiruna Aktuellt reagerar på TV Kiruna.